Filip Larsson gör återigen en bra start. Jimmy Andersson är bra med utifrån sjätte spåret där, men har väl inte kraften i maskinen för att kunna runda hela fältet där. Filip Larsson, Stefan Svensson, Daniel Blom. Jimmy Andersson på fjärde, och det är de fyra vi pratade om innan. Och det är Filip Larsson som alltså hade en 7-poängare i den första omgången som är uppe i ledningen då. Svensson, nu måste du börja leverera där bakom om du ska kunna försvara fjolårets seger här i Falköping 2 dagars. Ja, det är inte riktigt. Svensson in i däckdraget, Blom flyter ut och kommer in i Andersson. Han klarar sig där. Svensson och fortfarande håller andra platsen före Daniel Blom. Andersson på fjärde fortfarande. Fight om tre mellan. Nu får Filip Larsson åka fritt där fram i täten då. Fortfarande Svinto, Blom, Andersson. Vad har vi där bakom då? Jo, vi har Arvidsson på sjätte platsen. Martin Larsson på femte. Precis, men Larsson ser sylvass ut där fram i täten. Ja, Daniel Blom lägger den här silkesvattnet i mellan. Svinto, Blom och Andersson. Jimmy, eller Filip Larsson får ju välja sina egna spår där framme i täten, så han seglar iväg just nu. Men var kommer Blom att komma? Kommer han göra en attack mot velodromen här nu? Jimmy Andersson har inte riktigt heller den där vettade bilen som behövs för att kunna vara med och fightas på riktigt. Nej, känns Blom som att kommer på ytterkanten utan Svinto går sida vid sida. Svinto kommer inte släppa den luckan där. In på femte tar vi Martin Larsson och Oskar Arvidsson.